Där har vi avslutande lagkappen på Emma Games iväg. Första lyxingsträckan här så är det Uppsala första lag. Vilken form är rätt ordentligt. Vi skickar ut Lina Westerlund på bröstingssträckan. 30-48 på Uppsala mixet. Sådana kommer från hem guldmedaljen. Vi kan inget tvekan. Kolla den som kommer in i sista sekunden. Så kommer det.